Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller? Ska vi säga smakprovning, smakprovning? För det är faktiskt det vi gör här. Ja! Det här är då en 100W IPA. Nya Carnegiebryggeriet. 330 ml på 6,8%. Och jag hoppas alla sitter ner nu. Ja, alla har satt sig ner. För den här är köpt på Systembolaget. För 27,90 för den här lilla burken. Men det är ju faktiskt du som har köpt den, det är inte jag, så jag är oskyldig. Ja, du är alltid oskyldig när det gäller det här ibland. Ja, jo. Det är en fruktig humlearomisk smak med liten sötma och tydlig bäska, inslag av citronskal, ananas, passionsfrukt och mango. Serveras vid 10-12 grader som sällskapsdryck eller till smakrika rätter av fläsk, lamm eller nötkött, gärna grillat. Den har en gul färg och innehåller kornmalt. Och producenten är ju nya Carnegiebryggeriet. Så, vi tar väl och gör unboxing nu då. Ja, det gör vi. Så, får jag be om största möjliga tystnad. Så där fick vi lite musik också. Ja. Då tar vi det heller uppåt dig först här då. Ja. Som på burken att det stod kornmalt och humle. Jaså? Jag missade det då. Står här. Ja, det gör det. Kornmalt och humle. Ja. Du, den innehåller vatten också står det. Ja, men vad bra. Då får vi vätskeersättning. Ja, det var ju bra. Slipper vi dricka så mycket vatten. Det var ju bra. Ja. Ganska grumlig, men det är ju en IPA. Många IPOR är ju grumliga, alltså. Luktar mango. Passionsfrukt. Ja. Och grapefrukt. Ja, en aning ananas tycker jag att jag skönjer i doften också. Ja, stämmer. Ja, men vi säger väl skål då. Skål. Oj, vad frisk! Ja. Oj, vad uppfriskande! Det kan man säga. Yeah! Ja, det var uppfriskande det där var. Det var en smakupplevelse. Den smakar mycket, om man säger så. Den smakar inte öl i alla fall. Nej, det är mer juice. Ja. Mer som en cider skulle jag säga. Jag skulle säga juice, ja. Ja. Juice på burk. Ja, det är möjligt. Ja. Ja, jag är inte någon förtjust i IPA överhuvudtaget. Ja, så den är väl inte få sådär allt för högt betyg med mig. Men ja. Jag säger nog en tvåa. En tvåa? Ja. Ja. Varför då? Ja, alltså jag tycker att öl ska smaka öl. Men det här blir liksom lite för mycket konstig blandning för mig. Men alla har ju olika smak. Ja. Av mig får den ganska lågt ändå. En femma faktiskt. Ja, okej. Okay. Ja, det var väl ganska lågt för att vara dig som gillar IPA. Ja. Ja. Det är lite kul också när man är två personer som tycker så olika om en öl. Och ja. Då blir ju betyget därefter liksom. Ja, precis. Och jag som gillar IPA och dricker väldigt mycket IPOR, vilket du inte gör, så blir det ju med att jag tycker om dem än att du tycker om dem. Ja. Jo, så är det ju. Och sen kan det ju komma någon glad överraskning ibland så att jag faktiskt tycker om den också. Det händer ju ibland. Ja, det händer. Det händer. Men det är inte så ofta det händer. Men... Nej. Ja. Ja, den har smak i alla fall. Den saken är säker. Den smakar väl typ det står att den ska smaka, så på det sättet kan man inte vara besviken direkt. Nej. Ja. Ja, det var väl egentligen allt för den här gången. Det var det. Ja. Kul att ni tittade och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Skål!